Alltså, nu ska vi se här. Det står på kontroller här nere vad det är. Vänta, får jag kolla på dem innan? Ja, det får du göra. Alltså, trycker man? Move. Alltså, man mover så. Scoreboard. Ja, det är poänglistan. Pin. Det går på 10, ja, tror jag. Nu, kör. Okej, det hörde jag. Ja, det gick åt helvete. Skitsa. Tills du har lärt dig, då blir det en tävling. Ja. Fan, det här var ju kul. Det här fanns. Det här måste vi köra mer. Jävlar! Nej! Du vet, jag kan det här, vet du. Ja. Jag har kört pingis. Jag som servrar nu, jävlar. Nu kommer en hårding. Det är bara för att du hostar. Nej! Jag ska lura dig. Nej! Vad fan var det där då? Det var ett drink. Jävla motherfucker. Titt! Yes! Jag ska vinna. Nu är det på gång. Plus så finns golf. Du, varför servar du hela tiden? Jag har ju fått serva hela tiden. Ja, men det är sant. Men kolla! Vänta. Game point. Ja, du. Om jag vinner nu, då vinner jag första. Men vad fan. Jag ställer mig i mitten. Nej, vad fan! Yes! Vad fan var det där för jävla fulen? Okej, den där var skum. Det var som att du var en tankeläsare och styrde den med din hjärna. Ja, det är så. Du vet, jag tävlingsriktar. Okej, vad ska du se? Ja. Du, sista av oss kanske. Vänta, nej. Ja, jag har AD, du har 40. Men jag vinner sista nu. Kom igen nu. Jag är så jävla nervös. Jag ska fan inte vinna. Nej! Nej! Vänta, det står det Deus. Fan. Alltså, ja, du fick ju minuspoäng. Ja. Och när det står det. Åh, du är fan. Färta, det luktar nu lite rum. Nu! Men vad fan igen? Nej! Du får inte vinna! Du får inte vinna. Kan inte jag få serva nu? Ja, just det. Det kanske blir efter Ja, då blir det du. Nu jävlar. Jag kommer mitt hårda skott. Men vad fan! Ja, fan! Men nu är det typ sideplace. Ja. Nej! Yes! Du, vet vad det roliga är? Vick. Håll tyst. Men vad fan! Skit oss fel jävla håll. Men! Vänta, jag har en plan. Vänta, du får vara glad. Oj, jag är så beredd. Oj, du var... Håll tyst! Har du vunnit? Omöjligt. Nej, vänta. Ska jag servra? Du måste serva matchserven. Men vad fan gör jag? Håll tyst! Bara håll tyst! Jag gjorde ett fel slag. Nu. Okej. Nej! Ja! Ja! Fan vad skriker. Måste ta det lugnt.
Nej! Nej! Jag råkade upp tro på englistan. Jag hatar dig. Vänta, games. Det är tre stycken. Du har ju stopp för det flera gånger. Men vad fan gjorde du en sån där jävla trick igen? Fan vad bra jag är. Nybörjartur. Det är inte alls det. Vänta, nu ska vi se. Det kanske går bättre. Jag ska ta det någonstans då. Just. Nej! Alltså... Åh, oh, det gick ju så bra på första och nu bara failar jag. Ta det lugnt ut. Det här slaget ska jag göra. Du gör såna jävla... Där spottade jag. Där spottade jag, fan. 40-15. Tyst. Va fan? Det står ju fan. Va fan var det där för surr då? Jag var inte beredd, jag var inte sprang. Så där är det för mig när du gör såna. Okej, okay, nu tar vi det lugnt här. Ja, det vet jag. Åh, du! Nu har jag lärt mig någonting. Bra serv. Jag har lärt mig något nu. Gjorde du? Jag leder. Du leder inte alls. Du leder med 30-15 med game. Det är det som spelar roll. Fail! Håll tyst. Jag bevarar. Tyst. Jag försöker få en second serve. Ja, jag fattar. Du springer fram och tillbaka. Vad ska du göra, baby? Kommer där. Puff! Och sen gör man där. Haha. Nej men vad såg ut som att... Jag bara skrattar mot dig. Jag är taskig mot dig just nu. Ja! Ja! Verkligen. Det är ljus! Nära och trycker igen på poänglistan. Men! Vad gör jag? Varför går jag så? Alltså, hur länge kan vi hålla på? Det är någon jävla forum.